Året är 1999. Före Kristus. Hur fan kunde de veta det då? Det är en stjärnklar kväll. Det är Sverige. Och det är precis som det alltid har varit. En utvald skara har samlats för att roa sig kring elden. Titta på norrskenet. Käka lite. Korv med mos. Lyssna på skogens sus. Garva åt en rolig historia. Slå en älg på käften. Känna gemenskap. Längta efter något odefinierat. 100 år i Sverige. 1000 år i Sverige. Millennierna kommer och går. Vi är oss alla lika. Oföränderliga. Men är ändå i ständig förändring. När tidevarven kommer och tidevarven går. Hoppas att ni sitter bra överallt. Det känns nästan som hemmaplan. Ja, ni är så otroligt välkomna till denna unika, förhoppningsfullt magnifika stjärnklartföreställning. Och här sitter ni också bra. Den här just första bänken här brukar vi reservera för odontologistuderanden. Det är väldigt nära. Som sagt, stjärnklart för er som inte har upplevt stjärnklart tidigare, så ska jag berätta att det här är en specialsydd föreställning just för er och för oss. För det är så sällan som vi får jobba tillsammans så här i olika konstellationer. Det blir så dyrt för det mesta. De har inte råd. Så känn er verkligen välkomna allihop! Ja!
To me, love is no go till fiddle and oboe start to weep Svävade hon iväg den lilla nätta människan. Jag har nog alldeles speciellt förhållande till dans. Och det beror antagligen på att jag var, när jag var liten så var jag så himmelens lång. Så när jag skulle börja gå på skoldanser va, så då hade jag redan stuckit iväg. Så där, som vi flickor, vi växer ju puberteten, först sticker vi iväg. Och sen så småningom så kommer killarna i fatt och åtminstone fysiskt. Jag tycker det är underbart liksom, att män har mognat idag och sitter och applåderar en vits som egentligen... Ja, men det är så härligt tycker jag. Ja, men det, ja visst. Men jag tycker här tidigare så var det mycket större motstånd på något sätt när man skojade om män och kvinnor. Men nu är det... Ni har mognat och fått mera humor tycker jag. Ja, tjejer, det tycker jag är värt en applåd. Jo, så det här med dans, det var lite problematiskt och då hade vi ofta dans i gymnastiksalar. Jag vet inte, det är flera av er som är samma generation som jag, det hann jag se förut tidigare i öppningen just. Slätas generationen. Ja, alltså det är en generation som vet vad slätas betyder. Och så finns det en annan generation som inte vet vad det betyder. Du till exempel. Ja, nu är mörkret så alla katter grå så jag kan inte riktigt avgöra just vilken generation, men jag kan tänka mig, jag ska förklara. Slätas var ett uttryck som florerade på, jag ska säga, 60, ja, 60-talet. Och det betyder
Underbart uttryck för kyssas. Fick du en slät? Var det tungslät? Alltså det tog flera år innan jag vågade pröva överhuvudtaget. Men nu har jag övat så nu är jag ganska bra på det. Jo, i alla fall så var det de här skolorna. Så när man sitter nere på en sån här skol, de här gymnastiksalsbänkarna, ni vet hur de såg ut, den där som man kunde vända på sig och gick man balansgång på andra sidan. När man sitter här nere, då är det väldigt svårt att avgöra om den killen som kommer och bjuder upp är längre eller kortare. Så man inser så att säga sanningen halvvägs upp någonstans. Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. Nej, men det var hemskt. Och man ville ju inte att de skulle dansa med öronmuffar. Alltså, nu, jag tycker, nu mina, jag har tagit igen det här i vuxen ålder, just det här med dans. Nu menar jag, tycker inte jag det spelar så stor roll om på formatet. Så nu kan det vara både härsan och tvärsan. Huvudsaken man får dansa överhuvudtaget. Nej, men nu ser man mer att det är andra egenskaper. Pengar och sånt. På den tiden var det jätteviktigt. Jag vet inte om det syns, men jag har en skinka som sitter lite högre än den andra. Det kanske är svårt att se så här, man har ju så mycket som håller till nu för tiden. Ja, nej, det är från en period när jag dansar VP-stilen, är någon som känner till, du som var med här. VP-stilen, är du inflyttad stockholmare? Du är från Luleå, nej, men det är klart att inte du vet VP-stilen, fast det finns en liknande stil i Norrland också, det kan jag säga. Du ska se, så jag ska visa tror jag, så kanske känner jag. VP-stilen, Vinterpalatset var ett dansställe som fanns i Stockholm. Vinterpalatsen, och där tror jag att det här VP-stilen utvecklades. Anders, kan du göra VP-stilen med mig? Nej, men de är så vänliga här framme och överallt, så att det... Va? Gör det? Ja. Det är lika bra att visa för Luleå. Och så, ja, alltså, om du bjuder upp mig och så kör vi VP-stilen. Ja. Okej. Okay. Kände du muskelspelet? Alltså det är intressant det här med dans när man tittar på det. Just slätasgenerationen, det är också många som kan bugga där. Det är fint, och så ser man killarna stå så här. Och vad gör vi kvinnor? Så jag undrar just om inte det är betecknande för tillvaron. Så länge hjärtat slår kan en vinter lätt bli vår. Och
det frostiga förvandlas till det friska. Sedan min lilla jag ska jag möta dig en dag med skatt som klingar rent som flöjtens toner. För i vardagslivets id är det klokt att kännas vid att det mesta i vårt liv är illusioner. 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 Jag säljer illusioner begagnade i andra hand. De har vackra illusioner byggda upp som slott i sand. Jag säljer illusioner begagnade men helt okej. Romantik och illusioner reserverade för dig. Jag säljer dem till högsta bud från min bod på livets torg. Fantastiska illusioner. En del gav glädje, en del gav sorg. Jag samlar mig ord. Det finns mycket på mitt bord som jag fått. Har dukat framme sen fått diska. Men så länge hjärtat slår kan en vinter lätt bli vår. Och det frostiga förvandlas till det friska. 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 Det är ju sådär, det kan vara med tiden beroende på vem som upplever den. Och jag räknade ut då att om 3700 år i 22 minuter så är vår tid här på jorden 27,72 sekunder. Det är som man blir förbannad. Och då går man och klagar och säger, hallå, 27,72 sekunder, kan jag inte få lite till? Nej, säger de då. Jo, men snälla. Det finns ju så mycket annat som får mycket mer tid, som bergen och haven och kärleken och andra saker så där som vi gillar, som solen och Lilimfors och Björn Skifs och sådär, som alltid har funnits liksom. Och då står man här med sina 27,72 sekunder och klagar, och då säger de så här, nej, men du ska vara glad att just du är här, för tänk om din farmors farmor hade gått omkring här för 2 minuter sedan och istället för att träffa din farmors farfar hade träffat Björn Skifs. Då hade det inte varit så kul för dig, säger de då. Så man får väl vara glad, och så får man göra det bästa av de här 27,72 sekunderna. Så jag tycker vi ska försöka lova varann att vi ikväll gör den här kvällen till någonting som de kommer att snacka om en kvart. Så. Men än så länge så är vi bara halvvägs. Jag vet att det går.
vi har lärt oss förstå att vi är människor som behöver varann. Tusen tack! Jag skulle vilja presentera en underbar tjej för er. Hon heter Jennifer Brown. Goodbye.
Take a deep breath. Stopp, stopp, stopp! Nu är det väl lite för fort framåt. Varför har ni alltid så bråttom? Tidens stora hjul vrids sakta framåt. Var tid har sin charm. Först måste vi ta oss igenom 1800-talet. Året är 1852. Det är eländigt i Sverige. Det är synd om alla. Folk är så fattiga att de inte ens kan dra något gammalt över sig. Åkrarna är fulla av gråsten. Barken växer ur brödet. Lössen är stora som råttor. Råttorna är stora som suggor. Suggorna är... Folk tappar sugen och reser till Amerika. Så torftigt är det. Kristina Lilla, har du sett till Karlsson? Ja, Karl Oskar. Jag såg honom ligga halvdö med brännvinskruset in till sig borta vid Kopparmon för en stund sedan. Karlsson? Ja, och han hade mått illa över hela den tjocka magen som man såg tydligt. Att han hade ätit rovor som alla vi andra. Karlsson? Ja, men han har det väl inte lätt han. Som har blivit ensam på torpet. Karlsson? Ja, det är väl bara sten och skit. I åken. Så vad kan han odla där? Inte ens mustasch. Karlsson? Ja, det är synd om den knodden. Fast så synd som det är om mig. Det är det förstås inte. Karlsson? Ja. Vår häst. Den Karlsson, ja han. Han har väl själv dött ute på mossen någonstans. Det är synd om honom. Fast så synd som det är om mig, det är det förstås inte. Hur är det, Kristina? Lilla Kristina, hur är det med dig? Hur är det? Nej, Kristina lilla. Nej. Nu får du knipa åt, Kristina. Men du får väl hålla dig då, Karl-Oskar Lelle, och inte komma ur rännande om nätterna,
som en partärsugen brottare med dalen i ena handen och medaljongen i den andra. Vad det är synd om mig. Ja, men är det någon som det är synd om här, så är det allt mig som är tvungen till att prata sån usel småländska hela tiden. Jag ska säga dig att det är mest synd om mig som måste gå omkring och tycka så synd om mig själv hela tiden. Det är så synd. Va, det är synd om mig. Jaså, det tycker du, Robert? Jaha, måste du kanske föda barn som en kanin och samtidigt stå ut med en gubbe som inte ens kan prata riktigt småländska kanske? Hör du vad det är synd om mig? Ja, fast det är mest synd om mig, för jag har fått tinnitus i örat. Ja, plocka ut den då. Plocka ut den, det går inte. Det är som en lång ton som har... evinnelighet. En ton. En ton. En ton. En ton. En ton. Hur synd är det då inte om mig som är tvungen att lyssna på en helvetes massa toner i frustreringar hela dagen? Nej, spring och lek med dig du. Robert, det är ingen fara med dig. Det är inte speciellt. Det är synd om inte mig. Speciellt. Är det någon det är synd om, så är det om mig. Jaså, och vem är du nu då? Som kommer här och tycker så synd om dig. Ja, jag är den franska löjtnantens kvinna. Nej, jag bara skojar. Jag är Krösa-Maja. Krösa-Maja? Ja. Ifrån Emil i Lönneberg, ja. Ja. Och mig är det synd om, för husar brunnit ner och mattfransarna de har krullat sig och hönsen har fått tuppkammar. Och själv undrar jag om jag inte är gravid. Men för vi alla stenar i Gislaveds församling, du är ju med i fel pjäs! Ja. Ja, då är det ingen synd om mig. Det var synd. Alltså, komma här och inte tycka synd om sig! Ja. Nej, hon vet och rakt ingenting om ett riktigt rent elände. Vad kan Oskar? Titta bara på den där. På hinken? Nej, men på det som är i hinken. Va? Hur är hela lingonskogen? Så jag får det där igen. Jag tycker den är rätt fin. Nej, Kristina. Jo. Nej, Kristina. Nej, men för hundan, Kristina. Nej, Kristina. Ja, men jag har ju inte ens kommit till. Det är många gånger som jag inte märker av att alls. Ja, herre min giv, vad ska vi kalla den här lille knodden för nu då? Ja, ska det få bli Karl. En sjukvård eller någonting sånt. Ja, Carolina kanske om jag tittar efter ordentligt. Oj, ja. Nej, men herre min, ännu mer att tvätta nu. Hur ska jag klara av allt det här? Herre min Gud, hjälp mig! Ja, det där hjälper inte, det har aldrig hjälpt någon gång. Vi har direkt, kan jag hjälpa till med något? Är det du, Gud? Hallå ja, nu hör jag er. Vill ni ha hjälp med tvätten? Ja, tack, det vore inte kattpiss. Men Oskar, nu tänker du på vad du säger. Jo! Vad använder ni för tvättmedel just nu? Ja, vi lägger dig blöt alltihop och så bankar vi ur skiten med skyffel. Nej, men vi har inte dalen nog till såpa, så vi sliter mest tyget rent. Gör då så här. Ja. Ta en av våra nya 2-in-1 brustabletter och lägg med i vattnet nästa gång ni tvättar, så lovar jag att det blir rent. Jaha. Tack så mycket och välkommen åter.
Ja, men tack! Ja, tack till höger! Tack till höger! Men Kristin, det var som hundan, Kristina, det kunde aldrig tro! Det var i sanning ett mirakel! Ja, det var det verkligen. Nej, Kristina! Ja! Nej, Kristina, lilla, det får... Herre Jesus! Oj, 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 oj! Om du kunde knipa... Ja, vad ska vi... Ja, det får bli Benny. Karl Oskar, vad sa han att vi skulle göra, sa han? Ja, det var någonting med krus och skett och grejer, men det ordnar sig alltid med tvätten, Kristina, lilla. Vad blir det till middag idag? Ja, det blir rovor och blast som vanligt. Men vart är Robert nu då? Robert! Nej, men vad är han, pojkar, slynger? Ja, han hålls väl i sandlådan och gräver som vanligt. Att jag har sprungit 1000 mil, så kommer jag springa 1000 till. Han har en reformkallad. När jag har kommit ända hem, börjar jag om på nytt igen. Han har en reformkallad. Du säger jag är äntligen på väg. Du säger det är dags. Guld. Guld. Det är något märkvärdigt med bara orden. Inte. Det är liksom lockande och pockande på något vis. Inte. Det är liksom som om det suger igen. Gör inte. Det är dröm som guld. Ljuva drömmar. Och mardrömmar med. Ta Brage till exempel. Djävulstupanfäktar vad de har drömt om guld. Men jag menar, om de har halkat omkring sig på gräset som om man har tappat broddarna, då får man nog fortsätta drömma, tror jag. Allt är ju inte guld det som glimmar heller. Det kan vara Judas morgon. Det är
Det är på något vis om det skulle vara som ett likhetstecken mellan guld och lycka. Är det så? Ja, kanske om man vrider lite på det och vänder på det och säger så här, om man till exempel skulle säga så här: jädrar vad du är gullig. Då uppstår lycka. Då blir det lycka på något vis. Och inte så det är innerst inne egentligen. Att lycka, det är någonting som bara finns där. Som inte kostar något. Varken att ge eller att få. Så vist inrättat och finurligt uträknat tror jag det är. Eller vet jag att det är. Vem som nu har räknat ut det på det viset. Och det vet jag ju inte förstås. Men det måste ju vara någon. Mig uthärda livet här ute.
aldrig förut har jag haft det i tal eller tanke. Det lilla ordet som skrämmer och plågar mig så. Ordet är om jag bett alla böner förgäves. Om du inte finns, Gud, vad ska jag göra då? Don't.
Tusen tack! Apart, lately you seem
ursäkta, det kanske inte är ledigt här. Nej, varsågod, det är ledigt. Hej. Hej själv. Jag heter Kristel. Jag vill inte veta ditt efternamn. Jag vill inte veta någonting om dig. Jag vill att du och jag ska mötas som två skepp i natten. Okej. Vi ska inte säga var vi kommer ifrån, vad vi har för jobb, om vi är gifta, ingenting sånt. Vi ska bara mötas som två blanka papper. Utan historia och som två främlingar utan framtid. Och sen efteråt bara... Puff! Farväl och goodbye. Du går verkligen rakt på sak. Ja, jag har aldrig gillat blyga violer. Du är helt otrolig. Ja, visst är han. Bara förnamnet då? Mm. Christer. Anita. Hej Anita. Hej Christer. Vet du, alltså jag har alltid drömt om att träffa en kvinna som du. Härligt. Jag har suttit på den här stolen kväll efter kväll och nästan somnat. I väntan på en själsfrände som du. Hur kommer det sig att jag inte har sett dig här förut? Ja, jag har precis flyttat hit, jag är från Gävle. Lustigt, det är jag också. Men jag stack därifrån så fort jag kunde stava till tåget. Bara... Du, skulle vi inte skippa allt som hade med bakgrunden att göra? Ja, men jag hade visst det var det jag sa. Det var ju mina regler, här sitter jag och bryter mot mina egna regler. Du, ja? Vet du vad jag har? Nej, inte en aning. Jag har en underbar lägenhet. Mm-hmm. Öppen spis, mm-hmm. Ved i brasan, en flaska vitt på kylning, mm-hmm. Lite soft musik, mm-hmm. Levande ljus. Mm-hmm. Och inte för nästa vecka kommer frugan hem. Stryk frugan! Betrakta frugan som struken, Christer. Ikväll är du ung, kar. Ung vet jag inte. Men kar! Oh, det känner jag det. Ja, väntar du? Mm. Jaha, okej. Okay. Vet du att jag älskar öppna spisar? Ja. Alltså inte själva spisen. Jag älskar liksom elden och det här värmen och den här hettan. Och det är så... Har inte du lite av katt i dig? Panter tycker jag. Teach me tiger. Mm. Vad tycker du, mina ögon? Har du läst Djungelboken? Du vet den där ormen? Ka. De är alldeles förtrollande. Alltså ögonen? Ja. Ja, visst är de. Ja. Ja. Är det någon som har sagt till dig att du var en väldigt sexy... Ja, nej, jo, ganska många. Vad sa? Är det? Ja. Du? Ja. Om vi skulle dra då? Ja, vi är lika bra att göra det. Min man tror att jag är på tjejmiddag. Så att nej, jag menar att jag är fri som vinden och ska flyga. Jag ska flyga till månen på vingar av erotik. Ja, i ett stormande möte, swish, bara utan några som helst. Utan några förpliktelser. Ja, inga förpliktelser. Nej. Du vet, för Majgun är en puss, ett löfte om evigt troget. Alltså, det är lätt att åka ner i invanda fåror. Är det nu verkligen? Är den uppe igen. Ja, vad härligt. Du, vi måste bevara den här magiska stämningen. Absolut. Förlåt. Majgun! Mike, men stackars människa, ska hon leva med det namnet hela livet? Majgun, det låter för mig så fruktansvärt banalt, men det beror antagligen på att jag har en kusin som heter Majgun och hon är ett riktigt stolpskott. Jag har inte tänkt på Majgun på evigheter, men jag får ju alltid julkort ifrån dem. God jul önskar Christer och Majgun. Heter du Lund igen? Hör. Ja, ni har en strävhårig tax.
Ja, jag brukar se den på julkorten utklädd till ängel. Tänk att vi skulle stöta på varandra. Men det är fantastiskt hur man kan liksom hampa att man stöter. Majsan har ju talat väldigt mycket. Ja visst, vi kan ses alla fyra någon gång. Det vore väldigt trevligt att gå ut tillsammans på någon. Det finns en massa restauranger här i stan, så att den här känner jag inte alls till. Den här, jag kom bara in här tillfälligt för att jag skulle låna tändstickor. Jag skulle bara gå på herrtelefonen. Ja, den ligger där. Jaha. Mm. Hälsa. Hälsa. 2000-talet närmar sig med stormsteg. Kommer ni ihåg jazzens tidevarv? Början av vårt kära 1900-tal. Det var då ungdomen började göra sig hörd. Kommer ni ihåg hur det svängde? Minns ni jazzklubbarna? Minns ni Nalen? Minns ni när tiden började svänga och svinga? Gal of mine, oh gee, you're sweet as can be. You're
the races with me, and I mean aces high. Me, oh my, you know why. So come on, honey, name the day. Wedding band is on the way. Life with you will always be divine. Copper-collared girl of mine, oh gee. You're sweet as can be. Your race is with me, and I mean aces high. Me, oh my, you know why. Come on, honey, name the day. Wedding band is on the way. Life with you will always be divine. Copper-collared girl of mine. Gick på gymnasiet då. Och Tage var statsminister. Och du var här i folkets park. Ja, jag minns det så väl. Du gjorde entré. Med Take the A-train. Coty Williams, han var också med. Korvkiosken sen. Där stod Duke och hans män. Ja! Och jag fick autografer. Jag tror de finns där hemma än. Jag står på Centralen. Av min flicka ifrån Salen. Hon reser med tåget som går till Södertälje från Centralen. Jag ska hem nu till Högdalen med ett tåg från T-centralen. Mötas då från Hängdalen och Salen. Kärleksaffär. Jag brukar undvika sånt där. Möter i smyg annat besvär. Kort kärleksaffär. Det var en het snylteri. Möten på Doktor Glas galleri. En Tarkovski film, en Mozart konsert. En kort kärleksaffär. Jag tycker inte om vin. Jag åker helst inte med flygmaskin. Sånt uppskattas inte av mig. Men jag blir berusad av dig. Jag tycker inte om kött. Feta fransyskor från kor som har dött. Sånt tuggas inte av mig. Men gärna en tugga av dig. Det är fel mun, det är fel röst. Det är fel att inte dricka te först. Det är fel knappar som du fingrar på. Men det känns rätt. Justeringsmän på hyresgästföreningen. Och sedan så möttes vi två i ditt hem. Men inget är justerat än. Det var fel tänt, det var helt ogenom.
dukade för dig och mig och skar upp två skivor melon till förrätten med renköttsmos. Men du bytte däck på Skanstorns bro. Och såsen sked och doftade av muskotnöt och citron. Jag luftade av porslin. Mens du bytte däck på Skanstorns bro. Han bytte blöjor, hon bytte däck. Han lagar tröjor och hon rör som har sprungit läck. De tycker faktiskt det är rätt praktiskt just så. Han syr gardiner, hon ger sig på såna maskiner som har kärvat till och slutat på. De tycker faktiskt det är rätt praktiskt just så. Könshormoner, kromosomer, Eva och Per är som de är. De trivs ett bra med att ta hit olika. Hon lagar fläkten som inte går. Han ringer släkten och frågar dem hur de mår. Totalt olika kan de berika varandra. Det var slut med barnslighet. Plötsligt upphävs våran jämlikhet. Vårt urinprov har bevisat det. Sonja är gravid. Vi har säkert väntat 8 år. Och det bruna brev vi fick igår. Och på profylax och mödravård. Sonja är gravid. Det var en grå torsdag kväll på ett tristadshotell. Med en halvamantell som fick det att ta skruv. 8 år med prov och spermatest. Slutar med en inbjudan till fest från en blekfet magers tysta gäst. Sonja är gravid. Året är 1999. År 2000 står för dörren. Klockorna klämtar och det är för sent att ångra sig. Vad kommer att hända i framtiden? Blir det stjärnklart även i kommande århundraden, trots växthuseffekten? Vad för slags mat kommer vi att sätta i oss? Och var? Har du tänkt på det, Anders Berglund? Ja, det är klart jag gjort det. Det är paus.
vi garvar igen fast vi tar ner priset. Vi är vår publik, våra minnesbevis. Vi blir som idealet på 2000-talet. En stad som är helt jamolik med en far som är ingen allik med tid. Som är helt till ett fel. En positiv plan som gör den sköntare ett idag. Och ni har fått mat. Fick ni också Ramlösa? Nej, ni fick inte det. Vad fick ni? Sprit. Ja. Alltså jag tycker att det är lite skönt så att vi i Sverige börjar bli lite så här skönt crazy och går ut på torsdagar. Jag menar, nu, vi skiter i att betala våra parkeringsböter och vi går ut på torsdagar. Hur ska det gå? Har ni tänkt på den här upplevelsen som gör att det reser på sig? Har du hört med om det? Mm. Och när det händer första gången, man fattar ju ingenting. Det är så skönt. Jag tror alltså att det behövs någon slags moralisk upprustning här. Ni är fruktansvärt snuskiga, tycker jag. Jag talar naturligtvis om håret på armarna. När det hände första gången och man undrar vad det var som hände. Jag tror att håret på armarna på till exempel Tommy Söderberg, det reser på sig när han ser ett snyggt mål eller en snygg passning. Och håret på armarna på Anders Berglund där, det reser sig när han får se tittarsiffrorna på Så ska det låta. Men jag har undrat länge vad som får håret att resa sig på armarna på Bosse Ringholm. Mina hårstrån har uttryckt en önskan om att få ett annat uppdrag. Ah, skit i det. Mina hårstrån, de reser på sig. Allting på mig reser på sig. När jag hör en riktigt, riktigt bra sångerska. Så jag tänkte gå ut här nu och bli en kaktus. För här kommer Helene Sjöholm. Yeah.
filthy riches, gold and living dreams of visions, mystic crystal revelation, and the mind's true liberation. Ledas ut här i livet. Jag tänkte på den här Aquarius. Det med musik som följer våra liv. Det finns vissa sånger så vet man precis vilken period i ens liv det handlar om. Aquarius, det var liksom, det var love power och allt det här. I'm so young and you're so old, this my darling, I've been told, please stay by me, Diana. Gustav i Sandhamn. Ja, om ni tänker efter så har ni säkert såna här sånger, egna sånger, och åh, det var då och så. Och sen tycker jag att det finns musik som är oerhört förförisk musik. Ni vet precis vad jag menar. Man har inte tänkt sig att det ska bli något. Om man är på väg hem ifrån festen och så sätter de på When your body's had enough of me and I'm laying flat out on the floor or whatever it is. Jag tror jag stannat lite tag till, tror jag. Strangers in the night, exchanging glances, strangers in the night, inte så länge till. Och så där. Jag tycker det borde egentligen så borde det finnas en sorts varningsruta på såna där förföriska låtar, ni vet. På cigaretter finns ju en varningsruta. Och då tycker jag det skulle finnas en varningsruta på låtar, va, på slutet där. Någonstans som man vaknar upp. Det kunde vara ett barnskrik eller något. Ah, så att det inte går för långt. Är det någon av er som har dansat till Du är den enda? Eller gjort något annat? Det bryr jag mig inte om. Det händer att det kommer fram folk till mig och säger så här. Åh, jag kommer ihåg när du kom ut med Du är den enda. Och jag träffade Karin i samma veva där. Och vi köpte den här plattan och vi spelade när Du är den enda kväll efter kväll efter kväll. Och vi var nog så vanvettigt förälskade. Och sen så gifte vi oss och det var ditt fel. Så jag har en liten varningsruta på Du är den enda, om man nu någon gång skulle få spela in den igen. De gör ju så mycket nyproduktioner nu och samplar och håller på så att man vet ju aldrig. Då har jag... Tack, det var väldigt, väldigt vänligt. Jo, det låter så här. Du är den enda, ja visst blir man tjusad. Och känslomässigt kan man bli rätt berusad. Men passa dig noga och se tiden an, för så småningom nyktrar du till och ser klart. Sången han sjöng var min egen. Berättade allt om min tid. Sången han sjöng
var min egen. Orden var tagna ur mitt liv. Rytmen var mönster på min hud. Orden var tagna ur mitt liv. Oh.
hemlis. Gud vad nyfikna ni var. Ska jag berätta en hemlis? Jag ska ta över efter Lasse Berghagen på Skansen. För han börjar bli lite gammal. När jag sa det här igår så satt en äldre dam på första bänk så här. Men jag tänkte att jag kunde öva lite på er då. Ni behöver inte sjunga så där starkt som i folkparken, men ungefär som de gör på Skansen. Alltså jag måste bara, alltså Niklas, jag måste bara säga det att det här låt, alltså den här, överhuvudtaget det här, alltså det här, alltså det här är någonting riktigt, alltså om du bara, alltså jag kan, alltså inför, det är någonting, det är riktigt, det är riktigt det här på något vis, det här är, ja det är bra, alltså det, tack. Ja men alltså det även om man låter förvånad så är det jättebra alltså, nej men det är sant, vet du vad, alltså det märks, alltså jag märker i alla fall, att du har lyssnat mycket på soulmusik. Det är kul att någon svart upptäcker, soul. Ja, att någon upptäcker det, äntligen. Ja, nej, men det är tydligt. Jag är ju uppväxt med, du vet, med Smokey Robinson. Ja, det hörs. Visst. Marvin Gaye. Oh. Temptation. Oh, Temptation. Stevie Wonder. Oh, Stevie, alltid Stevie. Four Tops. Four Tops. Jackson 5. Six. Va? Ja, de heter Jackson 6. Just det, och det var han Elvis Presley som sjöng Love Me Eleven där. Du, de heter Jackson 5 faktiskt. De var fem bröder, de heter Jackson 5. Nej. Jo. Nej, det var vi heter faktiskt Jackson 6. Vi? Vilka vi? Okej, så här var det. Vi var sex stycken i gruppen från början. Sex stycken var vi, men sen var väl jag, eftersom jag var den som styrde och ställde och så där, och tog lite stor plats och sådär, så då jag arra låtarna, skrev låtarna, tog för stor plats, men, helt plötsligt men, så... Men du, menar du att du skulle varit med i Jackson 5? Nej, i Jackson 6. Men som sagt var,
Det var väl så att jag blev lite obekväm där, för att jag som sagt var styr och ställde för mycket och tog hand om nästan hela med i mitten där, så att rätt vad det var så blev jag utmanövrerad. Det är för jävligt helt enkelt. Rent ut sagt, för av mina egna bröder. Kan du tänka dig? Är det inte för jävligt helt enkelt? Bröder? Ja. Björn, ställ upp er på ett led så här framför en spegel så kan man faktiskt se att ni inte är bröder. Herregud, de är ju... Ja, men de är ju negrer. De är negrer, ja visst, men säg det. Visst är de det? Ja, men det vet vi väl allihopa. Ja, vi var ju naturligtvis inte riktiga bröder. Det kan ju vilken människa som helst se. Men man sa så på den tiden. Man kallar varandra för brother, vet du. Hey bro, hey brother. Så sa man. Visst? Jo då, som sagt var, visst, så där var det, ser. Men, som sagt var, jag blev lite för populär där direkt i början. Men, jag skrev för mycket autografer, tyckte de andra, alltså, och det, är bra, nej, det var rätt vad det var. När skulle det här ha varit då? Ja, det här var, det var 74-75. 74? Det var 74. 74! Kan du tänka dig hur jävla mycket stålar jag skulle ha haft? Ha? Från plattor, konserter, arrangemang, musikrättigheter. Hur mycket stålar skulle jag egentligen haft 1900... idag? Vad är det? 1974, då var jag 16. Då hängde jag vid Hornstull där, drack mellanöl. Visst, men jag vänta nu, jag drack mellanöl i busken. Sen gick jag in på Domino och där stod du med blåblus på scen och sjöng Silly Millie och Sally var en reko brud och... Du gjorde det. Det var 74. Vet du vad det där var? Nej. Vet du vad det där var? Nej. Det var en ren täckmantel, sådär. Jag vill inte att det, jag vill inte gå ut för mycket med det här och att det skulle bli, du vet, hålla på bli förtjänt innan det blev stort, innan det blev bra det här med Jackson 6. Så var det, sådär. Var inte jag i staterna 74-75? Yes, baby! Det var jag. Ja, men det var på Domino. Nej, det vet jag. Blåbus, det var några andra, det, sådär. Alltså. Han som sjöng där, det var Peter Holm. Nej då. Jaha. Om det nu var Peter, vad höll du på med då? Jag höll på med några helt andra grejer. Jag höll på med steg och grejer åt den här lille Michael där. Han var så jävla intresserad av mina steg. Visst? Moonvalken där. Det är mitt alltihopa, ser du. Jajamän. Det höll jag på. Och du, handskarna. Har du sett, han står ju och viftar med en handska hela tiden. Har han gjort halva sitt liv. Vem fan har inte haft handskar sen man var liten? Ja, det har till och med du. Men jag hade ju i Dublin sen jag tog upp min gamla idé. Dublin 1980, Melodifestivalen. Yes, hade inte handskar. Jojomensan, allt är mitt. Allt, hela min vitten är mitt. Ja, det var väl du som sjöng också? Sjöng, det gjorde han en lille mikro som vi kallar honom. Michael Mikro. Han sjöng, jag hade inte tid med det. Jag lirar ju. Mandolin eller? Är du dum eller? Kan du är du riktigt, är du så? Alltså jag spelar trumpet. Detta är låtar vi snackar om. Det är låtar gjorda för trumpet. Inspelade med trumpet. Trumpetlåtar. Ja. Hela... Kom hit, kom ska du ha. Kom. Vad är det här tror du? En bandspelare. Ja, bra. Good. I den ser du. Där har jag en inspelning. Med Jackson 6. En originalinspelning av ABC du. Är inte det en annan boklåt? Här ska... Har hon snott den också? Jag får höra nu då. Här ska du få höra. ABC. Som den ska låta. Vänta. Ja, okej. Men det låter ju för jävligt. Nej, du! Nej, herru, sådär, så ska det låta! Nej, så ska det låta! Det hörs att jag har lagt på det där efteråt. Är du tok? Varför skulle jag? Ah, icke! Det där är originalinspelningen, är du! Så var det! Du, ta det här på rätt sätt. Jag är jätteledsen, men jag kan inte tro på det. Ledsen! Vem fan är inte ledsen, tror du?
Nu går ju den lille Michael omkring, nu springer han omkring. När han liksom inte vill låtsas pappa, då springer han omkring. Och då springer han omkring och använder mina grejer och tjänar en jävla massa kulor på det. Hela tiden, allt har han snott från mig. Allt har han tagit från mig. Hela min... Vet du vad? Vet du vad? Han har till och med försökt bli lik mig. Han har lyckats ganska bra med ansiktsfärger. Nu är jag ju blek som ett abborrasser. Och näsan är okej, ser du. Men håret! Håret! Där sket han sig en lök. Du kan... Du, skulle ha med bevis. Här ska du se. Här ska du se. Kolla här. Här har vi en tidig bild på oss allihopa. Kolla. Så här skulle vi ha sett ut. Första skivomslaget. Hej jag. Hej Mikro. Jermaine. Klimpen och de andra. Så. Så skulle vi ha sett ut, ser du. Jag måste kanske fråga Berglund, för han var i alla fall med i Blåblus. Han borde ju... Berglund, vad vet Berglund? Berglund har ju minne som en sten. Snackar du med Berglund? Berglund är seni. Berglund minns ingenting. Han minns ingenting. Nej, det är precis det han säger. Han vet ingenting om det här. Ska du fråga någon, så fråga syrran då i så fall, om du är tveksam. Fråga syrran. Ja, det är naturligtvis inte min riktiga syster. Nej, vi sa man så, hej syster. Exakt, så sa man på den tiden. Fråga henne. Du kan fråga nu på en gång, för hon är här. Hon är här. Janet Jackson. Det där är faktiskt Jennifer Brown. Just det. Och där har du någon som kan spela trombon, du. Speaking from experience, I know what you've been through. I know your hurt. I have been hurt too. Love dies hard and life goes on. Only time will tell when to hold on and when to let go, when to forget.
pulsar börjar bränna i vintriga vilsna steg, så njut av allt du vill och att du börjar känna. Och så kom till mig och dansa, dansa, dansa. Kom till mig och dansa, dansa, dansa. När vindarna har vänt och våren kommit åter, ska tillbaka ha fågelsång och undra vad som skett och undra vad som låter och ditt hjärta. Delta i den här afrikanska musiken, ni som inte fick vara där nere. Fru Lindfors. Ja? Låter du inte det lite... du vill ha framför mig? Ja, alltså, låter inte det lite... så där fegt och försiktigt, som ungefär som Perssons pack. Inget fel på Perssons pack så som orkester, nej, men nej, så. Men jag tänkte att det kanske skulle vara lite tjurigare. Hur då menar du? Ungefär som att om alla herrarna ställer upp på det här och gör så här, så ska vi höra att det kan bli lite stak. 2, 3, 4. Kom igen, gubbar. Ha! Hej då! Ha! Hej! Ha! Sådär ja! Ja, det är härligt alltså, det är riktigt. Okej flickor, då ska vi också visa det mest kvinnliga av oss. Som ni så säger gör det oha, som ni håller på med. Så gör vi bara Så hon har blivit så afrikansk. Jag brukar kalla henne för Dr. Lilban. Det blir så bra tycker jag när hon pratar och sjunger. Överhuvudtaget när tjejer pratar och sjunger så där, tycker jag det blir bra. Ja, när killar också. Så jag förstår inte riktigt det här, den här debatten som har varit senaste året eller halvåret om pittstim och fittstim och så där. Tycker det är rätt fånigt faktiskt.
enda fitstim som jag har deltagit i. Då vann jag visserligen, men det tycker inte jag att jag ska få skit för nu. Men ändå så är det ju så att vi borde egentligen vara feminister allihopa. Jag är feminist, tror jag. För tjejer och killar är ju trots allt lika. Fast jag tycker att tjejer är mycket, mycket snyggare. Och mycket, mycket, mycket mysigare och så. Och där var vi faktiskt helt överens, jag och min exfru. Jag tänkte tillägna den här sången till alla underbara kvinnor. Att du var en smörsångare, det visste jag ju, men att du plötsligt skulle stå och svamla om feminism och grejer, det hade jag ingen aning om. Men vad vet du om kvinnor? Du, jag har rätt varierande erfarenheter faktiskt, men jag säger så. Ingen aning, det är vad du har om kvinnor. Feminism, vadå feminism? Och vadå lika? Vi är ju olika. Vi är så olika vi kan bli, men ta bara den här prylen. Har du någonsin sett en tjej när hon ska göra något så okomplicerat som att ta sig in genom sin egen ytterdörr? Har du sett det? Det är inget jag tänkt på i sådana fall. Ja, men, har du inte sett det? Det är ju som en jävla sketch. Ja. Medan vi män, vi har liksom dyrken upp i näven 10 meter innan vi kommer fram. Men vad gör tjejerna? Jo, de trippar fram så här och när de är framme så tar de i handtaget. Så blir de riks. Paffa när de märker att det är låst. Har du inte sett det? Nej, faktiskt inte. Och först då så kastar de sig ner i den förvirrade värld de kallar för handväska. Ja, men du, det finns säkert många killar som är precis lika. Säg en. Ja. Du ser, du kan inte komma på... Jo, Jonas Gardell. Skitkul. Visst är han kul? Skitkul. Men du... Vi tar en annan grej. Vi tar den här med blommor. Okej. Okay. Ja, här kan vi män liksom rädda livet på tjejerna. Reder ut alla deras problem. Bygger deras hus. Och försörjer dem. De flesta försörjer sig själva. Vi blandar drinkar och vi byter däck och spelar gitarrsolon. Men vad har vi för det? Vad har vi för det? Inte ett skit har vi för det. Men skulle vi någon dag råka komma hem med en enda liten sket, en blå sippa, då är vi hjältar hela veckan. Är det feminism kanske? Ja, men du, titta på dig själv. Vad vet du om män då? Jag lovar att du har satt dig där bara för att kissa faktiskt. Ja, man kan ju inte stå och läsa Biltema, det fattar du. Du, min terapeut har sagt att det är feminismen in som talar om man är en sån som du. En sittpinkade. Ja, du. I sådana fall så är det maskulismen i dig som talar, va? När du spelar den där. Vad är maskulismen? Ja, maskulismen. Har inte du fattat det? Det är en våldslåt den där. Våldslåt? Mm, det är en våldslåt. Det är liksom vägen i dig som talar med sitt kamouflagemålade face. Ja, du kommer inte upp i samma nivå som GV och Gio och de där som liksom... Peppra isbjörn och grisslor och så, men du har i alla fall fällt en gråsbar eller en blåmes eller... Men det var ju en olycka. Vadå olycka? Det var ingen olycka, det var en lyckträff för dig ska jag säga. Ja, men vad hade du varit om inte du hade massakrerat den här stackars Pippin? Inte på den här scenen i alla fall. En lyckträff! Det är förresten din enda bra låt. Så ska du inte köra den nu, din jävla Rambo. Rambo? Ja. Rambo light då.
som vackrast när du kom till mig. Om jag vet att det jag vet nu när du fanns hos mig. Nu är det för sent. Jag älskade. Satt vi på balkongen och berusade. Vi delade en flaska till och älskade varandra. När vi vaknade var rummet ljust och gatan utanför var lika full av liv och rörelse som jag. Och insänkt på tredje våningen drack vi te med mjölk och honung. Du hade en gitarr och spelade, du dansade. Den åkte ut på Lidingö och hem igen. Och körde på en fågel och begravde den någonstans i en sjö. När hösten kom sa du att nu känns det som det börjar om. Jag var bara jag går förbi huset som du bott i. Det hände att jag ser dig då och då. Vi trodde att vi fattade. Vi blundade och skrattade och tog allting vi kunde få. Jag undrar vad vi tänkte på. Den morgonen jag minns dig där i fönstret. After.
Texas complexion to the shade of gray. Now what am I supposed to say? Oh, just don't party on a weekday. No, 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 no. Oh, no, no, no. She got caught. She got caught. Well, the men are crazy and the women are too. Before you know, it's Wednesday. On this Tuesday afternoon. Uh-oh. Come on, I'll show you.
Yeah.
girls they've taken husbands everyone when will they ever learn when will they ever learn where have all the
you were.